Hej och hjärtligt välkomna. Som ni ser, jag befinner mig inomhus. Men vi är strax på väg ut på jaktmarkerna. Som ni sett i titeln, det är gås- och sjöfågeljakt. Så det ska bli roligt att testa det här. Det är faktiskt något vi aldrig har gjort tidigare. Vi har ju inte riktigt de här förutsättningarna hemma i vår lilla by. Så jag måste verkligen tacka Viltvårdsgruppen i Ersnäs och Fritid och Vildmark, där ni hittar all vår jaktutrustning. Och en shoutout till min gröna planta här i hörnet, som ni ser där borta. Det ska bli riktigt spännande och jag hoppas att ni är taggade. Det är vi. Jag kör med Rottweil Game Edition Goose. Vi har dem i hus nummer 4 och 3. Så, redo av 4. Jag tycker vi hoppar in i jakten. Vi hör på vattnet. Sitter ute nu i en kanon typ. I jakt på gäss och änder. Riktigt spännande. Joel har en annan båt. Det känns lovande höjd. Det är bra väder för gäss och änder. Kommer upp mot oss. Det är bra höjd. Apport. Nej, loss. Tackar. Då jag kommer fint. Nyck. Första grågåsen, va? Ja. Tackar. Jag har skött av två klantbom. Sådär, duktig. Va? Snyggt jobbat. Jag har haft ett gäng passerande. Gäss ovanför oss. Just bortanför skjutavstånd. Vi har några kvittrande änder. Höger och vänster. Ingen heller där inom skjutavstånd. Men vi väntar på läget. Jävla. Du ser han får bort den för dungen där. Ja, han har så där borta. Det är så. Men vad fan? Den där dog hörru. Ja, det kommer till, kom till. Okej. Okay. Nu måste jag hålla koll runt med här. Vi fick 3 smällar på en hand. Sista smällen dog han då. Föll rakt ner i vattnet. När vi hittar änden. Men jag har ju tid att prata henne för mycket, för nu är det änder i fall. Nej men skitspännande, vi har haft gäss över oss hela tiden. Aldrig inom skjutavstånd. Några änder här som kacklar här och där. Oj, nu kommer ett gäng där, men de fick flyga förbi. Mår du bra? Ja, men du står ju och filmar så flyger vi över skallen på dig. Nu får jag skäll här av Duckman. Titta, här kommer första. Den var ganska fin också. Ja, jävlar vad roligt. Tackar.
vad dum man ska se ut. Där. Det var så där långt bort. Det är fint att man såg den. Ja, vi måste ha haft några som flög ovanför dimma. Ja. Han kan nog vara lägre än vad man tror nu. Kom, de började precis bortomför. Ja, Joel, vad har du framför dig? Fåglar. Idag, eller ikväll, har vi prövat nya grejer. Grågås. Gräsand. Vi har farit ställan. Jag har väl varit kanske lite svårsiktigt. Det var lite dimma. Vi kom ut lite sent på grund av vissa omständigheter. Men vi har ändå lyckats. Ja, jag inte dock ser det. Lite sämre. Det är här innan jag och Seger hanterar. Ja, får se min då. Den här Jonte. Det är som vanligt. Ja. Shoutout till viltvårdsgruppen i Ersnäs. De skall i mån av tid erbjuda ungdomsjakter. Vi ser rätt ut. Ja. Ungdomsjakter i framtiden. Så det här är händer. De erbjuder även klappjakt. Hur mycket henne? Nej, men jag tycker det gått bra. Vad tyckte du? Ja, jag är nöjd. Det är en riktigt rolig jaktform. Väldigt annorlunda och spännande. Ja. Vad kan det vara? Det är dag två. Och som ni ser, jag sitter redo i båten. Skitspännande. Fågel i farten, lite mindre dimmigt. Vi får se hur det här blir. Håll tummarna för mig nu. Här är lite smådött i luften just nu, men vi hoppas de kommer igång snart. Både gässarna och änderna. Gräsand. Skitfin fågel. Jättevacker. Jävligt roligt i dimman. Jävlar, han har fått gäst på väg in. Nu jävlar fick jag mig en gås. Sådär ja. En fin grå gås. Sista timmen här då. Då dyker den här upp. Eller sista minuterna. Dyker en grå gås upp för mig. Skitfint läge. Det där var en fin, ett fint väg.
Okej, jag har precis anlänt hem. Och det blev lite för mörkt för att göra ett avslut där ute. Nu vet jag inte hur mycket det syns på kameran, men när jag kom tillbaka, det var fortfarande klart ute när vi kom tillbaka. Men på kameran, men det var ju becksvart skärm, så jag vågade inte göra en avslut på plats. Men det var en rolig kväll, två roliga kvällar och gott sällskap. Vill ni göra den här jakten själv, så stålhagel, US 3, 4, någonstans där. Lite svårt att avgöra avståndet, så jag har avstått från skott lite ikväll. Just på grund av att det är dimmigt och jag har inte jagat gås tidigare, så det är svårt att avgöra riktigt hur stor de är och hur nära de är. Så därför har jag avstått från skott, medan det kanske har varit lämpligt avstånd, men jag har försökt avstå skott så gott det går. Så det var allt för den här gången. Gillar ni gås och sjöfågeljakt, prenumerera, dela, kommentera och tumma upp förstås. Det gillar vi. Ha det gott tills nästa gång.